klockan skär genom huvudet när han tar ett sista bloss. En tanke far genom skallen, vad fan får vi lära oss? Första timmen historia, en tidlös evighet. En ändlös radda av kungar som var folkets överhöghet. Konstigt det snackas om kungar och präster, men vem betalade härskapets fester? Matte efter rasten, ögonen böj och sträck. Doppa hårt med siffror tills hans hjärna blev helt väck. Hela vår släkt har jobbat med kroppen, ska jag bli den första att använda kroppen? Nej, han vet nog var han hamnar, precis som farsan har sagt. Vi arbetare står vid maskinen och känner dess hårda tack. Hans farsa håller hårt på arbetarklassens rätt, men ofta blir han förvirrad och talar mot bättre vett. För samtidigt är han sosse och då säger han samma sak som läraren i skolan som predikar i samhällskunskap. Ni behöver så väl varandra, för vi sitter ju i samma båt. Vi behöver så väl varandra, allt blir bra om låt vi hjälpas åt. Min polare kom fram och snackade med mig. Gå inte på en sån där grej. Sossarna snackar bara skit, kapitalisterna gör profit. Skolan är helt skapad efter kapitalets krav. Du formas på lektionen, du drillas till löneslav. Det är klart att allt vi lär oss, det är inte helt kass, men mycket blir i länder för att hålla oss på plats. Jag frågar vad han tyckte vi ska göra åt det här. Han sa du kan nog fatta, din farsa är ju proletär. För arbetarklassen finns det en vetenskap som är sann. Marxismen, leninismen visar oss vägen fram. Arbetarmakt står